Varför ökar den globala temperaturen? Filmen baseras på fakta och officiell statistik från myndigheter. Här visas den globala temperaturens avvikelser från 1850 till 2023. Det är dock de senaste 50 åren som är intressanta. Tilltar ökningen de senaste 25 åren? En trendanalys görs på perioden 1973 till 1998 och en för perioden 98 till 23. Jämförs trendlinjerna med varandra framgår det att ökningen sker snabbare i slutet av perioden. En fråga som kräver svar. Vad hände i mitten på 90-talet då ökningen tog fart? Det finns mängder av officiell statistik och många seriösa webbsidor. Men det är svårt att finna vad som orsakade ökningen i mitten på 90-talet. Ökningen eller minskningen är oftast konstant, men ingen talar om varför ökningen stiger kraftigare sedan 90-talet. Det finns dock en faktor som inte tas med i klimatdebatten. Det var på 90-talet som radiotekniken blev digital. 1992 kom GSM. 1994 utsätts mobiltelefonen till årets julklapp och 1998 börjar man skicka sms i stor skala. Och allt fler digitala sändare byggdes. Tiden då man är uppkopplad ökar. Sedan dess har den trådlösa tekniken ökat och en mängd olika tillämpningar utvecklats. Många mycket praktiska och bekväma som vi idag inte vill eller kan vara utan. Hur påverkar mikrovågor atmosfären? Orsaken är vatten. Vi vet att mikrovågsugnen genererar ett pulserande elektriskt fält som får vattenmolekylerna att vibrera eller rotera. Det är inte värmestrålning som gör maten varm. Det är vattenmolekylens rotation som värmer intilliggande molekyler via friktion. Varför påverkas vattenmolekylerna av elektriska fält? Den består av 2 väteatomer och en syreatom. Den är polariserad med en positiv sida och en negativ. Polariseringen gör att den påverkas av elektriska fält. Plussidan dras mot minus och minussidan mot plus. Ett elektriskt fält växlar polaritet i takt med dess frekvens. Och molekylen vibrerar i takt med fältets frekvens. Hur fältet ser ut är av betydelse för hur snabbt rörelsen sker. I ett digitalt fält växlar molekylens läge mycket snabbt. I ett sinusformat analogt fält rör sig molekylen harmoniskt. Vid samma styrka och frekvens har den snabba rörelsen en större påverkan på intilliggande atomer. Friktionen, värmen, blir då kraftigare än den analoga. Det verkar inte finnas någon lägsta nivå där påverkan inte sker. Det innebär att påverkan från en mobiltelefon kan ske på mycket stort avstånd. En liten undersökning om hur mycket mikrovågor påverkar vatten. I undersökningen ingår vatten av olika kvalitet. Destillerat vatten, brunnsvatten och regnvatten. Principen. En sändare längst ner och ett plåtrör med tät botten för att begränsa strålningen. Ett prov med vatten. Öppningen är mindre än provet. Strålningen måste därför passera genom vattnet. Och till slut ett mätinstrument. Och instrumentets sensor sitter ut med långsida. Som sändare används laddaren eller basenheten från en däcktelefon.
Frekvensen är 2,8 GHz i mikrovågsområdet och det är inte värmestrålning. Undersökningen. För att undvika att andra strålningskällor förekommer kontrolleras bakgrundsstrålningen 0,0005 milliwatt per kvadratmeter är den lägsta nivå instrumentet kan registrera. Det finns således ingen annan strålning som kan påverka mätningarna. Det här kontrolleras vid ett flertal tillfällen under mätningen. Instrumentet sitter i en fixtur ovanför plåtkärlets öppning. Med en tom behållare uppmäts styrkan till 258,1 milliwatt per kvadratmeter och det är det som får bli utgångsvärdet. Över öppningen placeras en behållare med 1 liter vatten, 20,3 grader Celsius och djupet är cirka 4 centimeter. När vattnet har blivit stilla läses värdet av. Resultatet. Utgångsvärdet med en tom behållare var 258,1 milliwatt per kvadratmeter. 7,11 för källvatten, 8,74 för regnvatten och destillerat vatten 8,35. Det vill säga att vatten absorberar upp till 97% av strålningen från basenheten. Trådlöst. Ja, det är praktiskt, snabbt och bekvämt. Men till vilket pris? Vad kan du göra? Minska användningen av trådlösa enheter. Till exempel mobiltelefoner, surfplattor, wifi, bluetooth, smarta klockor, trådlösa hörlurar, smarta larm med mera. Stäng av dem när du inte behöver dem. Byt helst till trådbundna alternativ. Annars så ser det illa ut för vår planet då vår atmosfär värms med digitala mikrovågor. Vi måste göra något nu. Det finns inget sedan.